Jag ska titta på den här figuren som visar grafen till y är lika med g av x. Så funktionen g av x är den här röda kurvan. Och så ska jag bestämma g av 3. Så tittar jag på x-värdet 3. Och så undersöker jag var den här funktionen g av x befinner sig. Så vid 3 går upp och tittar. Och så tittar jag vad funktionsvärdet är. Jo, det är 3. Så svar här. G av 3 är lika med just 3.